Nu kan Nyheter 24 avslöja att Margot Dietz målade sig med blackface och gav sig ut för en festkväll tillsammans med vännerna från Saltsjöbaden. Bilderna är uppladdade våren 2009 och visar hur Margot Dietz, målad med blackface, festar med ett 50-tal personer på en större tillställning. En av gästerna från festen har lagt ut ett album på Facebook och där finns flera bilder som visar Margot Dietz, målad svart i ansiktet och på delar av överkroppen. Temat på festen verkar vara Nikki Beach. Och en av personerna som är på plats är Margots vän Maximilian Müller, som än idag är en av Margots bästa vänner. Maximilian är den man som influencern först trodde låg och sov utanför hennes dörr och som hon skrattande filmade. Det visade sig istället vara en blodig, utslagen man som låg utanför hennes lägenhet. Filmklippet blev en stor skandal och kostade Margot flera samarbetspartners och tusentals följare. I SVTs dokumentär Kan vi förlåta Margot så är Maximilian en av de medverkande. Andra festbilder från kretsen kring Margot Dietz visar att det är vanligt förekommande att under den här tiden måla sig med blackface. En fest gick under temat oriental skiva och dit kom gästerna bland annat med turbaner på huvudet, bindis i pannan och låtsas vapen. En festbild visar en av Margot Dietz vänner utklädd i vit särk och palestinasjal med agal. I handen håller han en vapenreplika. Nikki Beach-festen och den så kallade oriental-skivan var långt ifrån de enda festerna i det exklusiva området Saltsjöbaden i Nacka vid den här tiden där det förekom blackface. Gemensamt för många av festerna är att de flesta av gästerna är elever från Saltsjöbadens samskola där även Margot Dietz gick. Utöver Nikki Beach-festen så arrangerades det även en fest i maj 2009 där två gäster dök upp med blackface. Ännu en bild från festen i maj visar hur ett gäng av festdeltagare, flera av dem målade i ansiktet, åker Saltsjöbanan tillsammans. I augusti samma år verkar ännu en fest ha ägt rum. Då anländer en ung tjej målad med blackface. På en mingelbild skrattar hon in i kameran samtidigt som en kille pussar henne på huvudet. Det här är inte första gången som Margot Dietz är indragen i en blackface-skandal. I sin välbesökta blogg på Elle la hon år 2017 ut en bild på en man målad med blackface. Margot Dietz har rötter i Holland och firar den omdiskuterade traditionen Sinterklaas. I december har vi privilegiet att fira Sinterklaas, julafton, Hanukka och nyårsafton. Älskar att dela våra traditioner och skapa nya tillsammans, skrev hon då på sin blogg. Margot Dietz bild på bloggen på den vita mannen målad med blackface väckte starka reaktioner år 2017 och hon gick då ut med en ursäkt. Hej alla ni som skrev under det här inlägget. Jag är så ledsen om det upplevdes stötande. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag tänkte verkligen inte och hade bråttom igår när jag tog en bild. För mig har traditionen alltid varit en självklarhet. Så igen, hemskt ledsen och tack för att ni skriver och säger till, skrev Margot i sin blogg då. Något som bloggbevakning rapporterade om. I november 2020 blossade ännu en het debatt upp. Margot Dietz anklagades då för rasism efter att hon släppte barnboken Arnold reser till Sydafrika. I bildboken får vi följa Margots son Arnold på en resa till Sydafrika. Men i boken träffar Arnold bara vita människor. Paula Dahlberg som driver Instagramkontot Vardagsrasismen kritiserade då boken. This is whiteness for you. Att vara normen. Att inte behöva tänka efter kring målgrupp eller representation. Att kunna göra en bok om en resa till ett land där svarta är i klar majoritet och ändå inte få med en enda svart karaktär. Det är så dåligt att det blir skrattretande, skrev Paula. Sydsvenskans recensent Shora Esmailian totalsågade boken och skrev att Margot hade slagit rekord i kolonial blindhet. Hon uppmanade föräldrar att skydda sina barn från boken. Det bokförlag som låg bakom barnboken gick sedan ut och pudlade. Förlaget bad om ursäkt och i ett mejl till Göteborgs-Posten skrev förlagschefen bland annat: vi har inte lyckats. Även Margots följare riktade hård kritik mot boken. Camilla Järvide som driver bloggbevakning har följt Margot Dietz sedan hennes genombrott som influencer. För Nyheter 24 ger Järvide sin syn på hur festbilderna i fråga kan komma att påverka Margot Dietz personliga varumärke och hur hon tror att följarna kommer se på det hela. Hade det här varit den enda skandalen Margot varit inblandad i så hade nog fler varit villiga att låta det här passera som en av alla dumma saker man gör i sin ungdom. Men så är ju tyvärr inte fallet här, säger Camilla Järvide.
Hon menar att Margot vid upprepade tillfällen visat en problematisk människosyn. Dels när det kommer till skandalvideon i trapphuset, men även med boken Arnold reser till Sydafrika. Paula Dahlberg, som driver kontot Vardagsrasismen, blir inte förvånad av bilderna på Margot målad med blackface. Min första reaktion är, men varför? Jag sökte efter något typ av sammanhang för att förstå hur hon tänkt, men kunde inte hitta något. Om det ändå varit att hon var utklädd till en kändis eller så hade det varit förklarligt, men inte okej att hon målat sig som hon gjort, säger Paula Dahlberg. Med tanke på hennes syn på omvärlden och andra människor som hon visat igen och igen genom åren så blir jag inte alls förvånad. Avskriver just detta gärna som ungdomlig dumhet, men en hel del tyder på att hon nog inte ändrats så mycket sedan dess. Margot har en hel del att lära sig och tänka omkring, säger Paula Dahlberg. Nyheter 24 har varit i kontakt med Stefan Hallgren på Nine Tone Network som representerar Margot Dietz. Nine Tone Network representerar flera andra stora influencers. I sitt stall har de förutom Margot även profiler som Josefin Ottosson, Ida Varg, Tova Helgesson och Kami. Stefan Hallgren har titeln Talent and Digital Artist Operations Manager på Nine Tone. Och han syns även i SVTs dokumentär Kan vi förlåta Margot? Där tittarna får ta del av ett möte mellan honom och influencern. Där planerar Stefan och Margot för hennes stundande comeback efter att hon filmat den blodiga mannen i sitt trapphus. Stefan Hallgren har tagit del av bilderna på Margot och skriver i en kommentar till Nyheter 24. Tonåriga Margot från den tiden hade vi ingen kontakt med. Vi har fått informationen att det var en Nikki Beach-fest. Så utklädningen var reality kids med överdriven solbränna. Att stå bakom dagens Margot ser vi inga problem med. Simon Strand är ombud för Margot Dietz och i en kommentar till Nyheter 24 säger han att bilderna är från 2008 och han säger att Dietz agerande var okunnigt och dumt, men att det borde vara preskriberat. Bilderna är såklart beklagliga. Eftersom temat för festen var Nikki Beach är det ett misslyckat försök att visa sig extremt solbränd som blir väldigt fel sett i backspegeln, säger Simon Strand och fortsätter. Margot var i tonåren och det var först 2012 som medvetenheten om förtelsen blackface ökade i den svenska debatten. Från att omnämnas en gång i svenska medier 2011 till att omnämnas 90 gånger 2012. Den medvetenheten kom alldeles för sent givetvis. Men det är inte alltid lätt för tonåringar att agera rätt i ett underutvecklat kunskapsläge. Hennes handlande var okunnigt och dumt, men borde rimligen vara preskriberat, säger Simon Strand till 924. Margot Dietz vill inte ställa upp på en intervju och har avböjt att kommentera.